är han. Ah, tjena! Oh, just det, corona. Det får man inte glömma, det är viktigt. Ja, när vi liksom inte blir smittad. Du har hittat en cool grej på internet. Åh, oh, du menar det där med fot? Ja, ja, ska vi testa? Ja, ja, vad kul! Eller? För det är faktiskt väldigt seriöst. Vi vill bara göra en sketch om det. Och det är ingenting man ska ha skoj om. Likea och prenumerera. Följ mig på Instagram. Och följ mig på TikTok. Hej då!